Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Vi har spelat in en video där loading screens bestämmer vart jag landar i Fortnite. Och detta planerade vi för ett tag sedan och nu såg jag att Kebab gjorde en sån video med, fast att det bestämde vapen. Så att vi har lite samma grejer. Denna videon är inte frans. Alla ni som kom in och bara "Bär med Kebab!" Den här gången, så här, när man gör content på YouTube, lika mycket som jag och Kebab gör, som, alltså vi polare, det blir att man tar inspiration från andra. Ibland gör man samma videos som Kebab gjort, ibland gör han samma videos som jag gjort, ibland tar vi inspiration från utländska kanaler. Det är så det funkar alltså. Gilla alla som gör YouTube, peppa alla och stötta alla. Och i denna videon så kommer ni få se asfeta matcher. Loading screensen bestämmer landningsstället och kolla färdigt på videon för det blir dunder. Tumma på videon, prenumerera till både din klockan, använd Kevster eller Support Creator om du gillar mig och det jag gör, och kolla in Kevster-merchen, så kör vi rakt in i videon nu. Ni ska se på det här, vi ska göra så här att man har ju massa loading screens, så vi som har spelat aslänge, vi har ju skitmånga loading screens. Och vi kommer, i denna videon så kommer vi landa där loading screenen är. Så att vi ska gå igenom, kolla vilka vi har och så ska vi välja ställen och så ska vi spela, se om vi kan få lite feta matcher där vi väljer loading screen. Vi har redan kollat igenom några här innan. Så vi har, det här är första, gamla Dusty Depot, den kommer vi ta. Vi ska kolla vidare vad vi har mer. All right, YouTube, vi har valt ställe nu. Dusty Depot som är sönder. Stealthy Stronghold. Precis nedanför bron så finns det ett ställe där man kan loota. Weeping Woods. Lazy Lake. Slurpy Swamp. Vad fan är det här för ställe? Den här ska vi ta bort. Ja. Salty Towers. Valfri, nej. Catty Corner. Craggy Cliffs, Risky Reels, Tomato-grejen som är jämte Slurpy. Den som vi tar bort, boom. Och så har vi precis jämte Colosseum. Och så har vi kanske Abstract med, så vi ska kolla Abstract. Dirty Dogs med, kung! Då kör vi! Så vi ser om vi kan få några feta matcher. Såg ni några feta sådana så får ni kommentera det, så hoppar vi rakt in i den nu. Okej, okay. Craggy Cliffs, nu kör vi, nu är gamet. All right, så att vi, det här är enda stället vi får loota nu. Nej, landa ja. Loota får vi göra vad vi vill. Jag skojar bara. Bestämmer var vi landar, ja. Okej, okay, vi har dinkat två. Enkelt. Okej, vi har en kill, YouTube! Oj. Nice! Vi har två kills i YouTube. Nice. Det är någon jävel till där borta. Där är han. Kom igen, dött. Nice play där, så kom igen nu. All right, så vi har fyra kills, det var ändå feta plays. Vi ska pusha vidare, se om vi kan få lite fler feta kills och kanske en vinst i den här videon alltså. Det var bra där alltså, synd att ingen landade i Craggy alltså, men vi kör. Snart, vilket. Ha ha ha!
inte det där var feta place. Allvarligt talat. Så ja. Så jävla låg var jag också. Så jävla snyggt. Nu pushar vi vidare och tar fler kills. Nej! Det kom. Varför körde de dit? Vi körde igen. Oh! Retail row. Let's go. Nej, det fan det rimmade. Oh! Nice! Woo! Kom igen! Nej, nej, nej. Jag trillar nästan ner. Jag är sjuk. Nice! Det är ännu fler! Va? Två kills, kom igen! Ett skott kvar i min sån. Det här är inte bra. Hur fan ska jag ta det här? Fan inga skott. Det här är sniperskott. Kom igen. Digel alltså! Oj. Jävla feget. Han vågar inte ens komma fram. Han sitter under alltså. Vilken jävla fegis. Just det, just. Och jag har fan för lite HP. Det är inte värt. Han snodde min loot. Så vi tillåter han göra så eller? Fan vad han fegar. Han tar all min loot. Så finns det något HP där borta eller? Nej. Ja men på riktigt. Vilken jävla fegis. Största fegisen. Alltså det är så fucking grym. Han försökte sno min loot alltså. Jag trodde det jävla kyckling. Så ja, kom igen. Kills med digel, let's go! Åh, det är så mycket grejer! All right, okej, okay. Vi behöver sköld. Vi har 5 kills med den där diglen. Diglen är sjuk ju! Diglen är sjuk! Han hade ingen sköld till mig dock. Hur fan ska vi fixa sköld då? Hur ska vi fixa sköld? Ska vi fiska lite sköld eller? Fiska lite själv. Vi har 5 kills. Vi har feta kills med diglen alltså. Problemet nu med den här säsongen är att folk dör så fort så att man hinner typ inte ens få mycket kills. Tjena Aster, kul att du är här. Man hinner typ inte få mycket kills. Vad fan är det? Kom igen nu, 150 ja. Vi har massa HP eller vad? Kom igen nu. Oh my god, nej! Wow, vi får där igen alltså. Det är typ samma ställe ju. I'm killing one. Good. Dead. Okay, one. Oi, loading. Okay, I have killed 2 people. Okay, vi har dödat 2 streamen. Vi måste ha mer kills.
All right, where is he, Mr. Israel? All right, vi ska se. Vi har två kills. Det borde vara en till kill här, för jag knockade han här. Var hade han krypit då, tror ni? Han dog. Alright, I will rescue Israel. Oh, Weeping Woods. Nu har jag allt jag behöver. Nu ska vi dra Didi lite av. Vart eller va? Fan, dör du där då? Jag hade ingen chans. Woo, kom igen, mer kills. Nice. Bye bye. De kommer försöka ressa dock. Får vi mer kills nu eller? Var vi 7 kills? Feta kills med. Det var ingen bot. Det var en darre. En bot och en darre inte. All right. Nu kommer du. Här. Okej. Okay. Kom igen nu. Mer kills. Här är folk. Lugn nu. Det är bara en. Lugn, vänta. Han fiskar, lugn. Ha det gött, Eichmann-kexe! Och den till. Kom igen, mer kills! Han healar. Det kommer en bakom där. Här kommer han, lugn. Woo! Det var en till som snipa. Nej, vad är min... Jävla dammsugare! Det är du för fan! Såg ni vad han gjorde? Han snodde den! Det är den viktigaste regeln i, alltså, i Fortnite. Man snor inte någons guldig attack, alltså.
9 pers kvar, det är du. Fan vad du pratar, det är du. Du får sluta prata så mycket nu, det är sketjobbigt. Där är folk. Åh, det var hans lilltå. Kom nu, D-Day. Okej. Okej, okay, det här är matchen. Tackar. 105. Backa chefen, backa chefen. 105. Kom igen nu, 7 pers kvar. Det här är vinsten, YouTube. Kom igen nu, kom igen nu, det är du. De är här! Nej, lugn. Fan, gör han där inne? Det är du. Din jävla killstealer. 6 pers kvar, YouTube. Tror ni vi tar det? Kom nu, Didu. Vitt. Fyra pers kvar, det är dig. Nej, till skar, det är du. Är det här vinsten nu eller? Fyra kills, kom igen nu. Skjuta ner dem, skjut. Här. Skjut. Nej, det är jag. Vänta. Oh, det var ju inte så jävla bra. Yes! Woo, kom igen nu, sista nu! Nu är det vinst! Kom igen! 17 kills. Han sitter där, den lilla geten. Hade du HP till han, eller? Nej, jag hade inte. Jag vill alltså 360-snipa han, alltså. Hade du mycket mats? Hade du mycket mats? Ja. Så han kan bomba mats, eller? Ja, 600. Åh, oh, jävla. 600 mats. Oj. Nej. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Hur fan ska vi spela det här? Jag har inte så mycket mats.
ja, äntligen en bra vinst. Fan vad svettiga. Hur kan man få så svettiga jävla spelare? Woo! YouTube, äntligen en vinst alltså. Fan vad vi har kört den här challengen, haft så jävla otur. Kommentera vad du tyckte om matchen. Tumma upp videon om du vill se fler sådana här loading screen bestämmer saker. Jag spelade, eller vi planerade videon. Och sen är det skitmånga som kommer skriva nu. Kebab körde det fast du bestämde vapen, du härmade kebab. Och jag härmade faktiskt inte kebab denna gången. Jag har tagit inspiration och videos från kebab flera, alltså flera gånger. Och han har tagit videos från mig med, så det är så det funkar. Men nu kommer det denna ut någon gång efter hans video. Så hata inte. Vi är polare i kebab. Vi släpper likadana videos ibland. Vi köttar på, vi ska göra YouTube tillsammans. Sprid glädje istället för hata. Fan, man kan gilla allihopa. Så prenumerera, kommentera vad ni tycker.